Mycket får vi lägga på här, 40 sekunder. Bra Johan! Snyggt Edvin! Lugnt nu Hugo! Bra Maria! Bra där Filip! Ja, då drar vi till nästa ställe. Bra Edvin, bra satsning. Bra Hugo. Kör ikapp. Bra Maria. Bra Hugo. Heja på, heja. Ja, det är bra. Kämpa på. Jaha, då tar vi och drar oss till målet här då för sista tävlingen när det är glansamma för den här gången, femte gången. Får vi se vem som vinner idag. Nej, jag ser inte det. Jag ser det.
Alla gått i mål den här gången.